Hei, Jessica. Kan du nevne tre adjektiver som beskriver Alsace-vin for deg? Fyllige, rike, oljige. Veldig bra. Det helt korrekt svart. Har du et minne fra den første gangen du smakte Alsace-vin? Ja, det var helt forferdeligt. Det var på en sånn billig Kina-krog der en flaske vin kostade cirka 200 kroner. Og det var jätteäckligt. Så det tog mig ett bra tag att komma över mitt hat för Alsace-vinen. Förfärligt, förfärligt. Men du efter att ha smakat lite Alsace-vin, du kan kanske nämna tre vinmarker eller små byar I Alsace som du liker speciellt gott. Blanc Grand Cru vinmarkerna så I alla fall Hengst, Brandt och Rangel. Jag gillar när det är lite kraftigt, lite struktur på det utan att du går för mycket över på stenfrukt och bara att vara en riktig crowd pleaser. Så. Du liker lite stölds på det. Ja. Vad är det som för dig skiljer Riesling från Alsace från resten av världen? Från Riesling från resten av världen. Det är att det finns väldigt många olika uttryck av Alsace Riesling medan om du får en australiensisk Riesling så tenderar du till att veta hur det kommer att smaka. Samma med Nya Zeeland och såklart de olika underområdena i Tyskland. Ja, olika uttryck från producent till producent, men du kan oftast liksom sån gissa lite vad du kommer att få I glaset. Medan en Alsace Riesling, när du får det innan du har luktat på det, så har egentligen ingen aning om vad som kommer att hända. Ja, jag är enig. Väldigt bra, väldigt bra. Vad slags vin från Alsace? Har du egen vinkällor? Eller vinskap? Ja, om det vore så väl. Det jag har faktiskt som jag håller hårt I just nu det är 2004 Clos Vin Bull från sin Tumrecht. Väldigt gott I ost. Väldigt lite av det I Norge. Meget bra, meget bra. Vad är ditt bästa minne från Alsace? Enten vin, besök hos en vinmaker eller besök generellt I Alsace? Og her tror jeg det meningen at du skal svare på alsassisk. Ja, det hadde jo vært jättepraktisk om jeg hadde kunnet alsassisk. Da hadde jeg kunnet gjøre det. Om jeg hadde kunnet alsassisk så hadde jeg absolutt gjort det, men det får nok bli på svenska også. Skal jeg ta det? Jeg tror nok det. Så jeg kan godt ta den alsassedelen altså, ok?